Knejpa i västra lägen. Det är så vackra båtar här nere. Ja, så där står du. Ja. Ja. Nej, Britt, inget. Det låter bra. Men hälsa hem. Ja, det ska jag. Hej då. Det är nog en väldig avtappning för en sån här byggnad. Emigrerat bara ifrån Svinhult, tror jag det var. Det är över 20 personer som har bidragit, men det är vi. Det var kanske då. Ja, här nere är det gamla mejeriet. Jaha. Ja. Det ser ut ungefär likadant nu, men det är ju på Kusa på Möse. Ja. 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 Säkert jag. Jag tror det finns väl en hemma, men det kan ju vara samma modell och lite olika. Den var väl utställd i Östersund en gång. Det kan den ha varit. Och han var säkert många gånger ute på sjön och fiskade. Det här är mätningar alltså. Hej, det såg ut att mäta. Många fina fiskar betas har vi nu i Norsa att dra. Märka får vi lov att ha. Märka tryla. Får vi leta. Gamla träskor, det är bra.
Vetespröt med tajer och eva. Sänket utav soppesleva. Flöte utav kurk och fjär. Kroka med i samma veva. Nu så har vi allt det där. Fot i sjön i Hasteberg. Skeppet är förstås, det tar vi. Ut till Vasa och sen så far vi. Hej vad fisk som vi ska få. Knappt ett liv ändå så har vi. När vi hem igen ska gå. Pojka, vad blir fisk av?